I veckans bollklubben, vi delar ut klappar till fotbollsprofilerna som förtjänat det mest. Så jag tar den så får du hitta något annat till in det. Ja, tar du paketet. Men vilket paket snor egentligen ni, va? Och se årets sista tittartävling. Vilka profiler är det vi söker? Därför det är för blåsigt så blåser han sår bort kanske. Då hälsar vi välkomna till bollklubben igen, boll som är all sorts fotboll. Och klubben den här gången bestående av Erik Niva och självaste Tomtefar. Välkomna! Tackar! Det är ju lite julspecial i bollklubben, så tomten ska dela ut lite paket. Känns det bra fast det är lite för tidigt ändå? Det känns väldigt bra och som ni förmodligen har hört i massmediala sammanhang många gånger så har vi radat upp här både hårda och mjuka klappar som vi ska dela ut till de som förtjänar i fotbollssverige och fotbollsvärlden. Så tomten har tagit den här uppgiften på största allvar. Tar du den på lika stort allvar, Erik? Givetvis. Vi hade faktiskt en för julafton häromdagen hemma för att barn skulle få träffa sina farmödrar och så vidare. Och kontentan av den var ju att allting tog alldeles för lång tid. Liksom. Tomten var ju alldeles för seg i vändningarna så till slut tappade ju till och med barnen tålamodet. Då kan du vara glad att du har en ratt. Jag hoppas att det är bättre drag i den här tomten. Jag vill inte fastna i samma seghetsträsk en gång till. Då ska vi rappa på och säga hej till en gammal bekant. Was jetzt? Paralleles Gelb! Das gab's noch nie! Absolutes Novum! Ja, det vet vi i det här laget. Såklart är det Thomas Django Metzen, den galna tyska domaren som aldrig tvekar att dra det dubbla gula kortet. Vi ska såklart inte vara sämre i vår granskning av fotbollsvärlden. Så jag ska be Tomtefar och Erik att kolla på följande bilder. Det är Valladolid-keepern som får någonting i vägen. Det är mittfältaren i Celta Vigo, Charles, som ställer sig i vägen. Inte helt medvetet verkar det som. Han får en stenhård boll i ryggen. Och det taskiga är att det är Charles som får det här röda kortet. Vad säger ni? Tomten har ordet. Tomten delar bara ut julklappar. Förstod jag det rätt så var det alltså utespelaren som fick ett rött kort, va? Ja. Så att den där domaren förtjänar ju en hård julklapp med några kort de lämnar över till dig ut. Ja, jag tyckte också det var ett lite oklart skeende, men han fick alltså direkt rätt. Han var inte varnad eller något tidigare. Nej, han fick rätt. Ja, nej, det måste vi ge någon. Ja, domaren får dubbla. Det verkar vara ett horribelt felbeslut. Jag är inte riktigt bekant med vad som egentligen hände, men fel kändes det, så någon måste varnas två gånger om. Härligt. Dubbla gula kort på det alltså. Jag tänkte vi ska börja med julklappset. För vi har ju en hel del fotbollsprofiler. Gula kort har vi delat ut hela säsongen. Nu ska delas ut julklappar. Precis. Ska vi hugga in då på första paketet direkt? Det första paketet har vi här och det går ju till, om Tomtefar läser rätt här nu då, till Liverpools Luis Suarez. Mm, det stämmer. Han bet ju Ivanovic här under våren. Och ja, han får därför en sån här... Vad heter det? En munkorg har vi samlat ihop till Luis Suarez så att han kan liksom sluta och bita spelare helt enkelt. Nu har han gjort en fantastisk höst här så det vore ju synd om han skulle liksom falla tillbaka i gamla synder och slarva bort allt här nu när han verkligen reste sig på nio och kom tillbaka efter den här 10 matcher långa avstängningen. Så att en munkorg till Luis Suarez är på sin plats. Han kan bibehålla den här fina formen fram till fotbolls-VM. För det här var inte första gången det här hände nu i år. Det hände även när han var i Holland. Ja, precis. Han bet ju en kille då och fick heta kannibalen i holländsk press under bra lång tid. Men det är ju inte det största frågetecknet som uppstår här. Jag förstår inte hur tomten fungerar här egentligen. Han sitter alltså och berättar vad det är i ett oäcklat paket. Vad är det för tomtemetodik egentligen? Luis Suarez svenska är inte så jävla vass. Jag tror att vi kan vara lugna med att han inte vet det. Det kommer bli en överraskning för honom när han väl får klappen. Han kommer vara alldeles här. Ja, det är upplägget. Ja, jag är bekymrad över tomtens insats och prestation. Vi går vidare här i alla fall. Här har vi ett paket till Manuel Pellegrini, Manchester City-tränaren.
Precis, vi har pratat om det tidigare i bollklubben. Det är alltså en DVD med klassiska fem myror i fler än fyra elefanter. Han hade ju väldigt stora problem med matematiken där mot Bayern München. Ja, vi tänkte att den här gamle mannen måste ju på något vis få lära sig att räkna ordentligt. Hade de gått för ett mål till mot Bayern München så hade det ju kunnat se helt annorlunda ut. Hade de kanske sluppit Barcelona i den här åttondelsfinalen. Så att fem myror är fler än fyra elefanter, så att Manuel Pellegrini lär sig räkna. Alltså, kan inte ens du protestera mot det? Ja, alltså, till saken hör ju att Pellegrini faktiskt är universitetsutbildad ingenjör, så han har ju läst väldigt avancerad matte. Det får mig att tro att det kanske inte är matematikkunskapen det är fel på, utan är snarare någon form av liksom minneshjälpmedel han skulle behöva. Vad fan har vi då? Bättra på hans minne? Jag tror att jag tar den där DVD:n för min son gillar fem myror och fyra elefanter. Så jag tar den, så får du hitta något annat till Pellegrini. Ja, tar du paketet så dyker du på något annat. Här har vi en något mjukare klapp då, fast den är kanske hård i sin andemening. Den är i alla fall till Sepp Blatter, FIFA-ordföranden. Mm, såklart att Sepp ska få ett paket. Han får teaterbiljetter för den här imitationen som han gjorde av Ronaldo tidigare i år. He's like a commander on the field of play. That's it. Ja, jag vet inte vad ni säger, men jag tycker inte det är jättelikt just Ronaldo. Nej, det är ju högst oklart vad FIFA-presidenten försöker göra där. Så att jag har fixat ett par teaterbiljetter här. Jag såg att Shakespeares Rickard den tredje går upp på Dramaten här nu efter jul, nyår. Och det är väl utmärkt. Jag menar, Rickard den tredje är väl en av liksom historiens blodtörstigaste skurkar som har gestaltats på teaterscenen. Och jag menar, Blatter har ju lite av det här i sig, men han behöver ju jobba på koreografin, och då kan han gå och se när Jonas Karlsson, tror jag det, spelar Rickard den tredje. Så ett par teaterbiljetter till Blatter. Jag hoppas att det är en belöning snarare än någon form av bestraffning, för det där är ju en fantastisk liten passage att få ihop Blatter. Jag tvekar inte att säga att det är det bästa han har uträttat under sin tid som FIFA-president. Jag tycker det är inte konkurrensen mördande på andra sidan. Nej, det är en fenomenal liten imitation. Jag tycker den är mycket porträttlik. Men får han nu gå på teater, då kanske det kommer mer. Ja, jag hoppas han blir inspirerad. Det är ju koreografin vi tänker på. Ja, det hoppas jag, att man just ser det här som en inspirationsgåva. Bra början, nu ska vi bara liksom uppmuntra honom att fortsätta på den inslagna linjen. Det är tomtens tanke. Ja, det är bra, tomten. Det där var det bästa, din bästa prestation hittills. Jajamän, det kommer fler. Här har vi då tre paket i samma genre, eller kuvert ska jag väl kalla dem. Det går till då PSG:s tränare Laurent Blanc, Svenska fotbollsförbundets generalsekreterare Mikael Sandtoft och Jordan Larsson, Henkes grabb. Och i de här kuverten så är det då alltså presentkort på en genuskurs. Vi tänkte att vi skickar iväg det här gänget och får lära sig lite om genusvetenskap. Ja, men det är väl verkligen på plats det här året, kan jag tycka. Alltså att vi skickar upp dem till Mitthögskolan eller någonstans, och de får läsa 15 poäng genusvetenskap. Jag menar, universitetet nu för tiden, mitt gamla lärosäte. Ja, det var det jag tänkte. Du kan ju korridorerna där, så du kan ju guida dem. Svenska fotbollsförbundet, den känns ju ganska given. Ja, alltså, bilen. Mikael Sandtoft, de delar ut en bil till Anders Svensson ett par bord bort, sitter Therese Sjögran och får ingenting. Det var klart att trampa snett i jämställdhetsfrågor i Sverige också. Alltså, det är ju med all rätt det dummaste du kan göra, för det blir ju sådana enorma debatter, så att generalsekreteraren inte har bättre koll på detta. Är klart han ska till Mittuniversitet läsa 15 poäng i genusvetenskap. Laurent Blanc, det har ju aktualiserats i dagarna. Han gjorde ju en intervju med vår kollega Johanna Frendén som ställde en helt rimlig och relevant fråga om spelsystem och fick ett ja, vad ska man kalla det, ett gammalt grått svar tillbaka. Så att Laurent Blanc förtjänar också uppdateras lite grann i de här ämnena. Och Jordan Larsson, och det kanske du har missat, Erik, eller kanske du har koll på, det vet jag inte, men i alla fall, det var när Anna Brolin i TV4 ledde fotbollskanalen i Europa, så twittrade Jordan Larsson, Henkes grabb alltså, kan inte bara blondinen ta och hålla käft eller något i den stilen. Och då tänker jag att
om inte Jordan liksom är kvalificerad för att åka upp och studera, så får i alla fall Henke ta honom i örat så han lär sig lite hur man ska uttrycka sig i de sociala medierna. Det kan han ju behöva ifall han nu ska bli en stor fotbollsstjärna också. Mm, välbehövliga genuskurser för det här gänget alltså. Ska vi gå vidare i julklappsutdelningen? Absolut, jag får bort lite bröt här. Vad har vi mer då? Jag är väldigt fascinerad här, för när jag tittar på tomten så noterar jag att liksom den övre delen av tomtens skägg sugs konsekvent upp i hans näsborre och sänks ner igen. Mycket festligt det hela. En vaken iakttagelse. Så drar vi tomten ett nytt paket här då. Det står att det ska gå till Djurgården. Mm. Vi tänkte att vi ska ge Djurgårdsfansen lite pausunderhållning i form av Johan Reborg och Henrik Schyffert. Så här såg det ut back in the day i Nile City. 29 maj! Eller 29 maj. Ja! Walk on the wild side, den kan de. Mamma, pappa. For Miami, Italy. Hitchhike away, pasta. Black his eyebrows all the way. Shaved his legs and then he was a she. She said, "Hey, baby, take a walk at the water." She said, "Hey, honey, take a walk at the water." And then call the guards, cause. Nile City från 90-talet alltså, och det här beror ju såklart på Päronskandalen. Kan du inte berätta vad som hände? Ja, men Tomte funderar där. Det där var ju väldigt tråkig historia i grund och botten, men det har ju också blivit en klassiker, om vi får använda det nötta uttrycket då, i och med att det var ett päron som avbröt fotbollsmatchen. Så det är klart att vi måste slå lite mynt av det, och Djurgården skulle faktiskt kunna göra en ganska rolig grej och där köra in dem här på i halvtid och få sjunga, för det är ju väldigt roligt där. Jag minns ju 90-talet, det var ju bättre humor på den tiden. Nu är det Filip och Fredrik och allt vad fan de heter liksom. Det här var ju roligt på riktigt, kan jag tycka, va? Så en CD-skiva till Djurgården med den här trudelutten som de kan inspireras av och eventuellt starta som pausunderhållning på Tele2 Arena. Jag får ett så högt paket, tomten. Nej, men det är ett stort fodral. Omfångsrik cd-skiva. Jajamän. Okay. Vi går vidare i högen. Här läser jag Party-Janne. Och det är ju ingen mindre än IFK Norrköpings tränare Jan Andersson. Mm, precis. Vi tänkte att han ska få gå på anger management-kurs. Han är ju känd för att få vissa utbrott. I år så var det väl mot Elfsborg. Han visades upp på läktaren i stora protester. Jo, så är det ju. Alltså, det fina med Jan Andersson och hans utbrott, det är ju inte liksom att det är inte så här om en spelare kanske blir felaktigt utvisad eller varnad eller något, utan han blir ju arg på så här bagateller. Han blir arg liksom på att fjärdedomaren är för långsam i sin byta skylt. Då kan han bli så jävla arg så han skäller ut honom, så han åker upp på läktaren. Kan bli förbannad på att en grind är lite trög i gångjärnen liksom, och få ut utbrottet i det. Och det är ju någonstans det vill man ju egentligen hylla och så, men det är klart, det börjar bli lite jobbigt nu för Norrköpings spelare att få spela varannan match utan sin tränare. Så vi tänkte att när vi ändå skickar folk på kurser till höger och vänster, så kan vi lika gärna skicka ett Partyhjärnet på en Anger Management-kurs också. Eller vad tror du nu? Han får en mångkorg. Tack och lov inte bitit någon än, men det kan vara en tidsfråga. Jag gillar bilden. Jag får upp en ett huvud av Janne Andersson i mångkorg på sidlinjen. Jag tror det är dags för det här stora paketet här på sidan nu. Ja, här har vi en riktig pjäs. Är det också en CD-skiva? Här vet du. Vi ska se vad som står på det här nu då. Här står det så mycket som Erik Edman. Erik Edman ska ha den här reella saken. Mm, vi tänkte att han ska låta bio slå lagkamrater och slå på en boxningssäck istället. Ja, alltså det är klart att bråk på träningar och så här, det blir det ju ibland liksom. Det har vi många exempel i den moderna historien, som Palme hade sagt. Alltså. Men att en assisterande eller en hjälptränare sparkar Rashid Bouazizan i huvudet när han ligger ner, då tycker jag att då behöver han en sandsäck istället och avreagera sig på. Jag tycker det är en tydlig signal liksom, att är man hjälptränare, då får man i alla fall
var lite bättre. Och det sandljudet. Ja, du hör det. Den har rätt tyngd. Ja, den är sandig. Det är tydligt. Eller vad menar du? Att Rashid förtjänar sin spark? Nej, jag menar att det var en hård sandsäck. Det är det enda jag menar. Ja, men det är bra. Då är man något att ta i ordentligt på. Nej. Kan väl vara bra att agera eller få ut lite aggressioner på en sandsäck? Ja, han kan få en munkorg annars. Det är många som ska munkorgar Erik Nivas fotbollsvärld. Årets julklapp. Nu ska vi se, då går vi vidare här då. Då har vi ett paket till Daniel Majstorovic och det känns ganska hårt. Mm. Det får han, det är alltså en spegel i det här paketet. För att vi har ju sett prov på hans grandiosa självbild just det här året. Då han blivit petad och ställt till mer och inte kommit till samlingar. Och jag tänkte helt enkelt att jag skulle kolla sig i spegeln och komma ner lite på jorden. Ja, om nu då det hjälper. Va? Det verkar ju vara ett olöslig situation det där i AIK. Nu tycker jag att efter att han gjorde bort sig fullständigt och inte fick... Och inte dyka upp till en match för att han var petad. Sen tycker jag att Andreas Alm har lett det här till överdrift. Alltså, någon gång, han har ju bett om ursäkt och någon gång borde man ju rimligen vara välkommen tillbaka. Så vi får väl se om han är det i vår här. Och under tiden kan han ju som sagt jobba lite på sin självbild. För det är ju helt uppenbart att det behövs. Så jäkla märkvärdig var han ju faktiskt inte i de matcherna han gjorde för AIK. Men han är heller inte så dålig så att han liksom inte ens kan sitta på bänken när de har mittbackskris. Så han får en spegel här och kolla sig i mellan varven. Vad vet tomtefar om hans hjortbestånd? Det är jag är nyfiken nej, på. Nej, men tomtefar läste... Går det att plantera in några nya? Nej, tomtefar läste däremot så sent som idag en intervju i holländska tidningen Voetbal International om Zlatan Ibrahimovic som öste lovord över den här ön då som ju Majstorovic, det är ju Majstorovic som har köpt den, men jag antar att det på något sätt kanske då är för Zlatans pengar. Det är deras ö i alla fall och Zlatan svarar där på frågan varför trivs du så mycket att vara på den här ön i naturen? Och då svarar Zlatan jo men älgarna känner inte igen mig. Så att han menar att han är igenkänd överallt men där kan han ute i skogen och älgarna känner fan inte igen han, så att... Det var väl att hela ekosystemet saboterat där eftersom att de hade planterat in någon form av hjort som inte hörde hemma på ön. Ja, det menar jag var tomten har koll på. Men det var något i den stilen. Vi tar en liten paus i julklappsutdelandet och tittar till vår populära tittartävling och våra unga medarbetare. I förra programmet så var Roger Svensson först att pricka in Ronaldo, Michael Owen och Henrik Larsson. Och vi skickar såklart en bollklubben tisha till dig, Roger, på posten. Nu ska ni spetsa öronen och lyssna. Vilka tre fotbollsprofiler är det vi söker den här veckan? Han som en hårding. Han slogs en gång med lagkamrat. Med en viking. Han ser lite tråkig ut. Hans hår. Därför det är för blåsigt så blåser hans hår bort kanske. Han har spelat i 7 olika italienska klubbar. Han har gjort jättemånga mål i sin karriär. Nu är han ungdomstränare. Han spelar inte fotboll längre. Han har vunnit VM som både spelare och tränare. Han är en son som har spelat fotboll i Tyskland. Har ni några aningar, tomten? Ja, två av tre satte nog tomten i alla fall utan att säga vilka. Erik? Nej, jag ligger nog också där någonstans. De är luriga, de små. Jag gillar dem. Har ni där hemma era aningar vilka tre fotbollsprofiler det är vi söker så mejla till bollklubben@aftonbladet.se så har du chansen att vinna en bollklubben t-shirt. Vi tar oss vidare i julklappsutdelningen. Nu. Martin Mutumba. Det kanske man går och gissar vad det är, men du kan berätta det, Amanda. Det är ju ett busskort. Du kan väl utveckla varför han får ett busskort? Jo, men Martin Mutumba sa ju här för ett tag sedan att det enda han behövde för att spela vidare i denna klubb som han håller så högt i AIK, det är ju ett busskort så han kan åka fram och tillbaka till träningen och eventuellt ett par biljetter till sina polare till matcherna då. Men det verkar ju inte riktigt gälla längre för nu kommer ju de inte överens om
om något nytt kontrakt. Så jag förutsätter, tomten förutsätter helt sonika att AIK inte har lyckats skaka fram något busskort åt honom. Så att vi rycker ut här inför alla AIK-fans och ger Martin Mutumba ett busskort så att AIK och Allsvenskan, för han är en av de absolut största och bästa profilerna har i den här serien, att vi får se honom nästa år också. Han kommunicerade ju faktiskt bara tidigare idag i ett pressmeddelande att han ångrade just det där uttalandet om busskortet. Jaja, men... Det är lite svårt att dechiffrera Martin Mutumbas språk i vissa lägen, men det jag trodde man kunde läsa ut av det där pressmeddelandet var att han inte var helt nöjd med den formuleringen i efterhand. Nej, okej, men det kan han ju bara skylla på sig själv, antar jag. Skickar han ett pressmeddelande? Nej, ja, har du inte sett det? Nej, det har jag gått mig förbi. Nej, det är ett fantastiskt pressmeddelande. Det skiljer sig en del just så tillvida att det är formulerat på Martin Mutumbska snarare än vanlig pressmeddelande svenska. Och det gör ju också att... Ja, man förstår väl 60% någonting. Men finns det någonstans i mejlet för den raka formuleringen pressmeddelande? Ja, jo, det, eller, det finns där. Ja, det är tillagt. Fantastiskt, då ska han få två busskort. Nästa paket kan man nästan ana konturerna kring. Ja, just det. Och här står det Rickard Norling. Mm. Och om du håller upp den så kan vi se att det är ju faktiskt en pipa. Vi tänkte att han ska få en fredspipa. För att nu har han ju samlat på sig ett gäng människor där ute som han kanske ska behöva röka den här fredspipan med. Ja, så det är någonting med Rickard Norling och uppbrott och avsked från sina klubbar som gör att det alltid blir ett jäkla liv av det. Och det tror jag inte bara man kan skylla på klubbarna, man kan väl heller inte bara skylla det på Rickard Norling. Men det är klart att han har ju varit i AIK som ju har haft en hel del turbulens på tränarsidan i många, många år och i många, många tillfällen. Samma sak med Malmö, det är heller liksom inga klubbar där tränare har varit så långvariga historiskt sett. Och Rickard Norling är ju inte heller den personen. Jag var ju själv och intervjuade honom här nu i dagarna och han menar på Mylan, att... tomten. han är ju... Fan, tappat orden. Nej, men han menar på att en livslängd på en tränare, det ser han, det är ungefär 3 år. Det är vad han tycker är normalt, att man ska vara i en klubb 3 år. Alltså, jag vet inte, det går emot allt vad man brukar prata om med kontinuitet och så vidare, eller? Ja, det gör det väl. Det finns ju i och för sig en bild som går ut på att vissa tränare lämpar sig bättre för kortare inhopp. Och det är ju den där krävande typen av tränare som man då generellt sett anses bli trött på efter 1 år eller 2. Att man inte längre orkar med den kravbild som ställs och att man helt enkelt blir antingen mentalt eller fysiskt utmattad. Jag vet inte om Norlings träningsupplägg är mer krävande än andra. Däremot kan jag väl misstänka att man rent mentalt och intellektuellt blir lite nednött av att hänga med i hans språkbehandling. I alla fall en fredspipa så att han kan avsluta, så att hans avslutningar i klubbarna kan bli lite bättre. Och kan han plocka fram det här och se allt frid och fröjd sen. Mm. Här har vi ett paket till Jan Alvbåge, IFK Göteborgs målvakt. Precis. Han sa ju någon gammal landslagskapten som kanske har ätit lite för mycket bearnaisesås, apropå då Jonas Tärs snack om brottarfotboll. Och nu har det varit mycket om den här ben fram och tillbaka, så vi tänkte att alltså en biff till ben kanske. Absolut, han ska få sig en rejäl KB-stek här som man får banka till lite, den är lite komprimerad. Men så, vet du, om man behandlar en KB-biff så slår man ut den, så blir den rund och fin. Men det har ju gått som en röd tråd genom hela den här säsongen, det här liksom gnabbet mellan IFK Göteborg och Malmö. Och det började ju med att Jonas Tern, den gamle Malmö-legendaren, dömde ut IFK Göteborgs spel som brottarfotboll. Och sen fortsatte det här hela vägen in på hösten. Och jag tycker att det här är en liten hyllning till Jan Alvbåge som tog vid det här. Och med ett litet subtilt hån då, menar på att Tern kanske käkat lite för mycket bearnaisesås på äldre dagar. Jag menar, det kunde väl Tern tugga i sig. Men den som vann den här kampen, det var ju ändå Guillermo Mål. För sen när Blåvitt och Malmö möttes i Supercup-finalen, då tappade ju Alvbåge in ett skott. Det liksom gled mellan handskarna på honom. Han gjorde en målvaktstavla helt enkelt. Och då säger Målins, ja, men han hade labernäsås i handskarna. Så att Guillermo Målins kanske skulle haft det sen julklapp också. Men Alvbåge får sig en stek. En fin stek där som man kan steka när julmaten är slut. Det är en jäkla vågad klapp. Man vill inte att den ska ligga till sig under granen för länge. Han får väl steka den innan julmaten då. Tomten får öka tempot igen, känner jag. Annars blir biffen dålig. Ja, vi går vidare där. Nu är det. Här har vi då ett paket till Lars Lagerbäck.
Mm, det är ju då en sedelbunt och det ska tomten få förklara varför. Ja, men tomten tyckte ju så synd om när han hörde på Lars Lagerbäcks sommarprat här. Va? Han var ju faktiskt så oerhört då, besviken på journalister och på medier. Han beskrev ju liksom sin förbundskaptens gärning och han använde liksom ord som att han var belägrad av medier och det var krigsrubriker i tidningarna. Alltså han dammar ju på sig in i helvete där. Så jag tycker lite synd om Lasse Lagerbäck att han ska, inte att han ska behöva sitta bredvid Erik Niva i Viasat-studion, för det är ju alltid trevligt, men att han ska behöva vara en spekulerande journalist helt enkelt, eller i alla fall en person som spekulerar och ägnar sig åt journalistik, för att om man tycker så genuint illa då om medier så måste det här vara fruktansvärt jobbigt. Det enda jag kan komma på är att han gör det för pengarna, så att därför ger vi helt enkelt Lars Lagerbäck en rejäl och väl tilltagen sedelbunt så han slipper sitta i Viasat-studion, så vi tar in någon ny bisittare till Erik Niva där, så en sedelbunt till Lasse Lagerbäck. Kan inte jag få en sedelbund så jag slipper sitta någonstans? En sedelbund så jag slipper sitta här. Det hade varit för priva liv. Nej, jag tar den också. För protokollet nu skulle då, ifall det nu Lars Lagerbäck skulle vara en girig herre, så får vi väl säga att det är en fiktiv sedelbund, så han har faktiskt inga pengar att hämta här, så att vi klarar oss ifrån eventuella stämningar. Men vi går vidare med hans kollega Erik Hamrén. Erik Hamrén, ja. Han vill ju ha nya spelare till landslaget. Och då tänkte vi att då får du ett helt land. Vi ger honom Wales. Ja. För där finns ju en hel del bra spelare. Ja, alltså det finns ju i alla fall två. Det var ju på presskonferensen när Sverige hade åkt ut i VM här. Och Erik Hamrén då skulle förklara vad problemet är och hur man ska bli bättre och så vidare. Och då önskade han faktiskt att han var klubblagstränare. Då, för då hade han kunnat köpa in ett par spelare. Men nu ska han ju, nu har ju fått nytt kontrakt här då, och verkar uppenbarligen vilja fortsätta att vara förbundskapten. Men då tänkte vi att då kanske Sverige inte är så lämpligt. Då ger vi honom helt enkelt Wales. Vi har gjort en liten jordglob här och satt ut Wales, han vet var det ligger. Han äger alltså numera nationen? Nej, han äger deras landslag. Och okay. Då har han ju då, alltså våran tanke är ju här då att då har han ju både Gareth Bale och Ramsey. Då har han i alla fall två superstjärnor. Istället för den enda då han har i Sverige. Så Wales till Erik Hamrén, har något annat land som passar bättre? Har du vill pila in på jordgloben? Jag är mest nyfiken just på vad själva paketet faktiskt innehåller som vanligt. Nej, men jag sa ju det, en liten jordglob med Wales utpekat så han vet var det ligger. Tomten pratar så mycket att man inte kan notera allt han har. Ett jävla skägg som åker in i munnen på tomten hela jävla tiden också. Så det kan vara förklaringen. Nej, tufft att vara tomte. Ja, ska vi ta oss an den sista klappen? Du hade inget annat land, Wales passar bra där då. Ja, jag tycker som sagt att skulle jag vara Erik Hamrén så hade ändå känt mig lite besviken, för att först får man intryck att han ska vara ägare till hela det autonoma Wales. Ja, exakt. Att det sen bara blev en jordglob och ett landslag känns som ett nedköp i sammanhanget. Ja, men då går vi vidare på den sista urklappen då, för det tar mig fan inget nedköp. Det går till Alexander Östlund, och gamle landslagsspelaren. Och lika där då, om du håller upp den så kan man ju nästan ana vad som döljer sig där bakom. Det är ju en sax, och det är tomten som driver den här frågan väldigt starkt. Vi hittade Alexander Östlund på Instagram och han har blivit väldigt, väldigt skygg och väldigt, väldigt fashion. Vi ser bilderna rulla här. Alltså, tomten vill ju då först väldigt tydligt förklara att han har absolut inget emot skägg. Nej, det hade varit att kasta lite sten i glashus. Och han har heller inget emot skägg i den verkliga och vanliga världen. Skägg är något som ska uppmuntras och hyllas och stimuleras och vårdas på alla sätt och vis. Men alltså, Alexander Östlund här, någonting har ju hänt. Alltså, vad tänker du när du ser bilderna nu? När människan verkar ju befinna sig i en livskris, och då kanske man måste börja någonstans. Alltså. Och då tänker jag så att han slipper se ut som han har gått med liksom och blivit en del av Amish-folket, så kan han åtminstone börja med då att klippa av sig skägget, så kanske resten faller på sin plats sen. Sen sax till Alexander Östlund. Tror du att min domino-teori faller där? Att blir han bara med skägget så kanske resten löser sig också? Jag tror att han är tillfreds med tillvaron. Jag tycker, kan du inte säga? Ja, man ser de där bilderna så ser man en man i... tillfreds med tillvaron. Ja, det där är en man i balans. Det där är en man som har hittat rätt. Så jag tror inte vi ska störa Alexander Östlund. Han ska få fortsätta på den inslagna vägen, så kommer han hitta rätt i livet. Han får en sax i alla fall, så har han i alla fall liksom en möjlighet att ta ett beslut som
kanske knuffar honom i en annan inriktning i livet. Men kan det vara... misstag mig alldeles så var väl tomtens favoritsvägg i skäggen om den svenska fotbollshistorien Sigge Jonssons. Det är korrekt uppfattat. Ja, det minns jag. Ja, det, jag har tomten givit uttryck för någon gång. Men kan det vara så att tomten inte riktigt har koll på det moderna och att det här är väldigt liksom, fashion? Ja, tomten är ju ganska traditionalistisk typ skulle jag vilja säga. Så det är nog så att kanske Alexander Östlund har hunnit längre i den personliga utvecklingen än vad tomten har gjort. Du menar att det här, du ser att det är det här som gäller? Den nya tider, tomten. Intressant att se vad Zlatan tycker. Ja, vi får väl se. Ja. Vi går vidare till nästa programpunkt där vi tänkte ta ut årets stora händelser. Först och främst, vad har varit den viktigaste händelsen 2013? Då måste jag byta spår här efter all den tunga fotbollsanalys jag hittills har bjudit på under programtiden. Det viktigaste utifrån någon form av omvärldsperspektiv som Jonas Nystedt hade använt sig av på förbundet. Det får väl sägas var allt det som hände i och runt Brasilien i samband med Confederations Cup. De protesterna, den diskussionen, hela det tonläget som präglade den turneringen och som kommer att både prägla VM-slutspelet nästa sommar och en rätt stor del av fotbollsdebatten framöver. Mm. Robert? Ja, ja, Erik, ska jag riva av med det nu eller? Nej. Du får en helt annan auktoritet med det där än du vanligtvis har. Nej, men om Erik gjorde omvärldsanalysen då, så kan jag ju blicka lite inåt. Och jag tycker faktiskt att det viktigaste som hände kring den svenska fotbollen det här året, nu när Sverige inte gick till VM till exempel, det skulle jag säga är att 51%-regeln bevarades. Alltså att, att grundskyddet för föreningsdemokratin blev kvar och kanske ännu mer på det sätt som det gick till på. Att det, först var det en väldig slagsida att Riksidrottsstyrelsen skulle få igenom det här förslaget, att de ville riva upp det, att alla specialidrottsförbund då ska kunna fatta sina egna beslut. Men när det här kom fram så startades en stor och bred debatt som framförallt fotbollssupportrarna då drev på väldigt hårt. Och man lyckades liksom till slut svänga hela den opinionen genom argument, genom dialog, genom diskussion. Så oavsett vad man egentligen står i sakfrågan så var det var ett intressant bevis på hur man kan påverka och vad som kan ändras och hur saker kan bli genom att man verkligen plockar fram argument och fakta och diskutera saker och ting. Så att man kan lära sig väldigt mycket av hela den historien. Och sen är jag ju personligen då, som ju själv är en del av föreningsfotboll Sverige liksom, och lirar ju själv fotboll. Jag är ju glad att den här regeln blir kvar. I egenskap av tomte då? Ja, nu tänkte jag säga som tomte. Väl med på mig själv, men jag tror folk förstod. Ja. Men vad har varit liksom den största händelsen i år då? Vad kommer man ta med sig när man kollar tillbaka på 2013? Viktigast och största, det tangerar väl vartannat lite grann, men jag skulle väl säga att den enskilt mest minnesvärda fotbollshändelsen, det var väl matchen mellan Bayern München och FC Barcelona, den första semifinalen i Champions League när Bayern München går ut och gör 4-0 och så eftertryckligt understryker att nu är tronskiftet genomfört. Nu har inte bara vi som representanter för den frammarscherande tyska fotbollen tagit någon form av titel. De har dessutom slagit någon form av liksom världsrekord i fotboll. Jag brukar säga det och jag gör det faktiskt med eftertanke. För jag tycker att den fotboll som Bayern München spelade under 2013, det får nog sägas vara den allra bästa fotbollen som överhuvudtaget har spelat. Så i någon mån ligger det i sakens natur eftersom att sporten utvecklas. Så det är alltid så att det moderna är bättre än det förgångna. Men ja, så bra som Bayern München var under 2013 så vill jag ändå passa på att ge dem lite mer än bara de titlar de redan har vunnit. Så då kan du få en världsrekordnotering lite inofficiellt av mig också. Men det var ännu bättre under hösten än i vår, eller? Det vill man ju gärna säga eftersom att man återvänder till att det nyaste alltid känns som det bästa. Jag är väl inte riktigt säker på det, men Guardiola har ju utvecklat dem. Han har gjort dem mer flexibla, han har gjort dem mer svårlästa.
Men jag skulle nog ändå misstänka att den där 4-0-matchen mot Barcelona var ännu bättre genomförd än den där 3-1-matchen mot Manchester City som man väl brukar referera till som höstens höjdpunkt. Hur nära är de sitt max? Kan man nå någon slags tak? Ja, det är just den där frågan. Hur bra kan man bli när man redan är bäst? Och hur kan man utvecklas när man redan känns som ett fulländat lag? Och det är ju den frågan som Pep Guardiola har i uppgift att besvara. Det är en stor anledning till att de har tagit in honom. För han jobbade ju på det sättet även med Barcelona när de var som bäst. Att alldeles oavsett att de hade nått så högt så vägrade han stå stilla och stagnera där. Utan han fortsatte att experimentera, filosofera och försöka få laget att utvecklas. Det lyckades väl lite halvdant där, så tillvida att de inte stod på sin topp när han väl lämnade klubben. Men just den där viljan och den där ambitionen att hela tiden fortsätta bli bättre, den tror jag är karaktäristisk för Guardiola som fotbollstränare. Tomten, kommer också minnas 2013 som ett tyskt år? Nej, jag kommer minnas det svenska, ja det var ju i och för sig tyskorna då, men jag kommer minnas alltså, EM vi hade på hemmaplan här, om vi ska tala om de största fotbollshändelserna. Playoffet mot Portugal var en stor, väldigt stor fotbollsmatch, den kanske största herrlandslaget har varit inblandad i på väldigt massa år, större egentligen än de här EM-matcherna för något år sedan. Det var ett oerhört drag, men alltså de här veckorna i somras när dam-EM gick här, då var det ju verkligen ett intresse som spred sig från knut till knut. Alltså det talades damfotboll, det skrevs damfotboll och det var ett engagemang för det här laget som man fattade att det skulle bli drag, men kanske inte att det skulle bli så mycket drag. Och i grund och botten, i mitten av allt det här, Pia Sundhage då, som hela våren hade farit fram som något slags lokomotiv liksom för att lansera det här mästerskapet. Alltså hon lyckades ju verkligen med det, och det blev en stor succé, även om jag kan tycka att sportsligt sett så åstadkom Pia Sundhage egentligen ingenting mer än vad det man absolut kan kräva. Hade inte Sverige nått den här semifinalen, då hade de gjort ett fiasko. Det här var två halvsvaga plus någonstans vad Sverige gjorde rent sportsligt och vad Pia Sundhage då. Så att det har ju fortfarande kvar att bevisa, och det är ganska spännande att hon har kvar det att bevisa. Nu fick vi en monumental liksom publiksuccé på alla sätt och vis, men sportsligt så ska det bli intressant att följa Pia Sundhage i fortsättning. Känner tomten att den publiksuccén och den intresseexplosionen har förvaltats? Så är det ju tyvärr alltid, eller så blir det ju tyvärr aldrig när det gäller damfotboll hittills, och det har det väl egentligen inte blivit den här gången heller. Det finns ju inte så mycket liksom att falla tillbaka på i den svenska damfotbollsserien. Jag tror att den kommer också över tid ha väldigt svårt och bli särskilt mycket större än vad den kanske är. Så att det hade jag egentligen inte räknat med, att det efteråt skulle bli ett gigantiskt uppsving för damfotbollen. För det blir det, 7800 på varje söndagsmatch. Nej, men exakt. Så ser det ju faktiskt inte ut, va. Men jag tycker likförbannat att man kan glädjas med att det här mästerskapet blev det ju faktiskt mer dragrunt än vad man faktiskt hade kunnat tro. Vad fan, min farsa sitter hemma och snackar damfotboll och jämför Lotta Schelin med Torbjörn Nilsson. Alltså, då förstår man. Då har det något djupt i stugan. Jag vet inte hur dina föräldrar gjorde, men alltså, när till och med farsan som sagt sitter där och drar paralleller mellan Schelin och Torbjörn Nilsson, då förstår man att då är det något som har satt sig. Mm. Har det hänt något roligt det här året då? Inte mycket. Tomten får svara, ja, så ska jag tänka. Jo, fan. Om man får ta att alltså, minnet blir ju inte bättre med åren. Så att, men det är ju en jävligt rolig grej nyligen i alla fall. Det kom ju en undersökning här nu. Vad googlar vi svenskar på när vi söker på nätet helt enkelt? Och det fanns lite olika kategorier här. Och en av kategorierna var liksom frågan varför följt av någonting. Alltså när folk vill ha svar på någonting. Och då var det så här liksom, jag tror varför lyser stjärnorna var på sjätte plats. Varför behövs feminismen var på fjärde, och varför föll Berlinmuren var på andra eller tredje. Men vad var nummer ett? Jo, varför Taco Anders? Alltså det är som en gång som svenska folket mest har velat ha reda på under det här året genom att använda sig av nätet, vilket ju är det sätt man tar reda på saker och ting nu för tiden. Det är alltså varför Anders Svensson kallas för Taco Anders. Det är faktiskt väldigt roligt. Hjälp svenska folket här nu. Alltså, ja, alltså, det råder ju lite delade meningar om hur det här kom till, alltså, men jag har ju min bestämda uppfattning, jag har ju pratat med Anders om det här en gång, och det var ju att när han var ganska nyblivet proffs i
Southampton, då är vi alltså i början av, vad är vi då, 2002 någonstans liksom. Då tror jag det är TV5 som gjorde en hel del sport på den tiden. De är hemma och gör ett hemma hos-reportage hos Anders. Och när de gör det här hemma hos-reportaget, då den kvällen lagar han tacos liksom. De tittar i hans lägenhet och så står han där och viker sina Tex-Mex-bröd och häller i sin guacamole och vad man nu gör liksom. Och sen tror jag det är Djurgårdsfansen faktiskt. Som snappar upp det här, och när de möter Elfsborg i något sammanhang senare börjar sjunga alla käka tacos i Borås eller något sånt. Och därigenom har det satt sig, och sen har det ju här levt kvar på som det starkaste smeknamn som vi överhuvudtaget har på en svensk fotbollsspelare idag. Förut för hade ju varenda jävel ett smeknamn, men ingen, vi har ju Kongo-Kim, men vi har ju inte så många mer. Kongo-Kim känns inte riktigt lika väl etablerat. Nej. Heller, men jag delar ju uppfattningen om att vi har ju tappat i smeknamn. Smeknamnsdiskussionen tidigare hade man ju Svarte Filip och Röd. Ja, det är en helt annan stuns i smeknamnsfloran tidigare än idag. Så där Atom-Egon är min gamla favorit. Som en gång Lennart Johansson ombord så listade sina fem bästa fotbollsspelare, och då drog han till Atom-Egon på första plats. Det ska ju Atom-Egon vara, ja, så att han kunde spela fotboll eller inte, va? Några som håller högklass där är ju materialer. De kör ju alltid väldigt bra smeknamn. Men de heter ju alltid Bulten, så det kvittar vart de, eller de heter Bulten eller kanske Fimpen någonstans. Ja, men det är ju den typen. Det är ju inte så här poetiska. Det är inte Stefan Skuggan Nilsson direkt, för att dra en gammal hockeyreferens. Men det var nog fan årets svåraste journalistiska utmaning, apropå absolut ingenting. Att skriva den där snabbkrönikan efter Irland-Sverige utan att på något sätt använda tacoreferenser. För det vill man inte göra. Det är för uselt att göra det. Men jag sitter och inte skriver om jävla fredagsmys och inte taco vad det nu kan vara. Det minns jag att bara då fick anstränga sig något varv extra för att komma runt, och det var det ta mig fan värt, för det finns inget tröttare än de tack och hej-texterna om Anders Svensson. Nej, jag skrev ju hans avskedskrönika här nu, och jag resonerade faktiskt på exakt likadant sätt. Okej, nu ska vi skriva den här krönikan faktiskt utan att använda någon referens till det överhuvudtaget. Men du fick kämpa med det. Ja, man fick ju slita med det, men det gick ju till slut. Har du kommit på något roligt? Nej. Det var inget vidare det här. Det var ingen vidare år. Ett tråkigt år. Men en massa klappar som tomten ska få bege sig ut och dela ut. Ja, nu får vi ta fram säcken och dra fram släden och ge renarna lite havre så att vi kommer iväg. Ja, det är det de käkar. Hur många renar kan du få dem? Ja, jag har ingen aning. Vad hoppas ni får se bara innan vi rundar av det här julspecialprogrammet? Vad hoppas ni får se 2014? Jag hoppas att få se en fotbolls-VM-final mellan Brasilien och Argentina. För det hade ta mig fan varit det största som överhuvudtaget kan hända, om de kan mötas på brasiliansk mark där. Vinner de sina grupper så ligger de ju dessutom på olika delar av det här lottningsträdet. Så att, det är faktiskt inte helt omöjligt. Erik? Fotbollsåret kommer ju präglas väldigt mycket utav VM i Brasilien givetvis, men där känner jag mig ganska trygg. Det ska bli oerhört intressant att se vad som händer med nationen just i anslutning till alla de demonstrationer som kommer att inträffa. Men att det blir en kul och sevärd turnering, det känner jag mig ganska övertygad om redan nu. Så därför blir det ju som alltid, jag vill bli överraskad. Jag vill att fotbollssporten ska övertyga mig om att den förblir oförutsägbar. Och det får jag lite svårare och svårare att fortsätta tro för varje år som går, men sen händer det alltid något. Sen kommer ett Wigan och vinner FA-cupen och åker ur samma vecka, och då får man lite hopp tillbaka och så överlever man ännu ett år på de gröna planerna. Så något sånt. Du får börja följa Allsvenskan lite mer, för det har ju nämligen Falkenberg uppe i den högsta serien nu, vilket tar mig fan inte är någon liten överraskning. Alltså, det är ju en klubb som får Gävles omsättning och ekonomi och framstår som Gävle har Roman Abramovic i bakgrunden. Alltså, det är en liten klubb där, så det ska bli apropå på oförutsägbarhet och så är det ju ganska fantastiskt att den här klubben, och dessutom Henke Larsson som tränare, vilket är ju svårt att få ihop. Tomten är förbryllad. Tomten kliar sig i skägget, kan jag säga. Alltså. Men innan vi stänger butiken, nu har du chansen att norpa någon sista. Man har lagt slag på Lagerbäcks sedelbunt och fem myror eller fler än fyra elefanter, men jag får inte. Nej, jag är rätt nöjd med presentutdelningen. En sax kan jag behöva i sig och klippa av det här jävla skägget som har fått i munnen den här jävla tiden. Tomten och Erik, tack för att ni var med i julspecialen. Tack. Och tack för att ni har tittat. Det var som sagt sista bollklubben för i år. Jag hoppas att vi ses 2014 igen. Tack för att ni har varit med oss.